För några år sedan, då var du rätt så överviktig. Sitter vi här och tittar på ett intressant kort. Det är lite skrämmande egentligen. Har du alltid varit överviktig eller? Nej, det har jag inte. Jag såg ut som folk i allmänhet tills jag var 30 år kanske. Och sen hade jag, så jag skaffade mig ett stressigt jobb. Jag var journalist på den tiden. Jag satt mest stilla och skrev. Och sen blev jag så småningom konsult. Och då satt man mest stilla, men då satt man stilla på restaurang med kunderna kanske. Och jag rörde mig inte, jag stressade mycket och jag åt fel mat. Jag gick upp ett par kilo om året, och går man upp ett par kilo om året så kan man gå från 85 som jag vägde ursprungligen. Och så kan man gå upp till de 145 som jag vägde för 6 år sedan. 145 kilo är ganska mycket när man är 175 centimeter lång. Då räcker måttbandet inte till. Ett måttband är 150 centimeter, men det nådde inte runt magen på mig. Då... Nu har jag gått ner alla kilon och nu kan jag linda måttbandet rejält runt omkring mig. Jag har mindre än en meter i midja. Spännande. Vi ska titta mer på hur du var dig åt för att komma dit. Men ska vi ta en sång eller någonting nu i början här, Elisabeth? Ja, vi talade lite om vi skulle spela lite sånger ifrån den här Mössebergsfestivals-CD:n som blev till efter årets Mössebergsfestival. Och det är väldigt bra ljudkvalitet, en väldig blandning på skivan, och vi ska spela några sånger ifrån den ikväll. Och vi ska börja med något som heter Evekapellet, som ska sjunga och spela Vilken värld det ska bli. På grund av upphovsrättsliga skäl så är tyvärr musiken från den här sändningen som är utlagd på internet borttagen. Ja, det var Evekapellet från Jönköping, ja, va? Ja. Ja du, Sten Sture, hur gör man för att äta upp sig så? Är det ingenting som säger stopp? Jo, det är mycket som säger stopp. Jag kunde gå upp till 100 kilo, jag är fyrkantigt byggd, så jag kunde gå upp till 100 kilo och fortfarande köpa kläder. Men när jag vägde 108 så gick det inte att köpa byxor. Det var väldigt svårt att köpa byxor i vanliga affärer. Och då sa det stopp. Och då bestämde jag mig för att nu ska jag gå ner i vikt. Och så köpte jag 3 stycken böcker av en berömd svensk bantningsprofessor. Och så lärde jag mig tallriksmodellen utan till. Och så lärde jag mig kaloritabellerna utan till. Och så följde jag de råden noggrant i bortåt 10 år var det väl. Du slarvar inte? Nej, jag slarvade inte. Mycket sällan, jag kanske lite på semester, men annars slarvade jag inte, utan jag följde råden. Jag levde på keso, tonfisk i vatten, fullkornsbröd. Oh, man känner igen det. Skalade räkor. Jag skalade så mycket räkor så jag fick utslag mellan fingrarna. Rivna morötter och skalade räkor, och keso var en huvudrätt, kommer jag ihåg. Så där åt jag i 5-10 år. Och då bantade jag mig från 108 kilo till 145. Det gick alltså åt fel håll. Kan man säga. Till saken hör att jag har god aptit. Jag har alltid ätit rejält. Men jag har alltid menat att människan har rätt att äta sig mätt utan att bli fet. Så för mig var det helt obegripligt. Jag följde råden och jag blev bara tjockare. Och så senhösten 2001 eller januari 2002 förlorade jag en bantningstävling med en kamrat i Linköping. Och då så tyckte jag att nu var det hopplöst. Då hade jag minskat kalorierna och ätit så små portioner så jag la mig hungrig varje kväll och inte gick jag ner i vikt. Nu struntar jag i det här, tänkte jag. Nu börjar jag äta. Och så gick jag ner och stekte bacon och ägg och åt
majonnäs på eller någonting annat, för jag hade inte ätit fett på evigheter och jag var så sugen på fett. Och så åt jag lammkotletter till lunch med kryddsmör på och sånt där, och så åt jag entrecôte eller biff till middag. Och jag åt så mycket kött och så mycket fett så jag fick knappt plats med någonting annat. Det fanns ingen tanke bakom detta, utan det var bara att kompensera att jag inte hade fått äta fett under så lång tid. Och efter att jag hade ätit så i 14 dagar eller 3 veckor eller 4 veckor, så ställde jag mig en dag på vågen för att se om jag hade slagit nytt viktrekord, om jag vägde 150 eller vad det var. Jag kunde knäppa mina byxor, så det var inte det. Då visade det sig att jag väger 113 kilo. Det var det minsta jag hade vägt på 10 år. Jag hade ätit mer kalorier än vad jag gjort på 10 år. Jag hade inte motionerat, för det kan man inte när man är så tjock. Jag hade ätit mer fett än vad jag hade ätit på 10 år. Och trots detta, och jag hade varit mätt hela tiden, och trots detta vägde jag plötsligt mindre än vad jag hade gjort på 10 år. Då är jag inte dummare än att jag insåg att jag hade upptäckt någonting. Då gick jag upp till min dator och så skrev jag en liten text som jag har kvar fortfarande. Och där står det egentligen, där beskrev jag den här händelsen som hade inträffat. Och sen så skrev jag min slutsats. Och min slutsats, det var att det var förbränningen som hade gjort detta. För jag hade ätit mer fett, mer kalorier, mer mat än vad jag hade ätit under mina långa svältperioder. Men jag hade bränt allting som jag hade ätit och även bränt en del av mitt kroppsfett. Alltså, skrev jag, är det så att vi ska intressera oss för förbränningen istället för intaget. Vi ska inte titta på inputen, utan vi ska se efter vad vi gör med maten. Vi ska äta så vi bränner maten. Och det gör man om man äter mat som påminner om den mat som man åt förr i tiden. Innan man började äta bullar jämt och ständigt, och efterrätter jämt och ständigt, och dricka sockerdricka eller Coca-Cola jämt och ständigt, och äta snacks framför tvn jämt och ständigt. Så åt man inte när jag var barn. Man åt lagad mat som man lagade av rena råvaror. Min mamma stod i köket och lagade maten. Folk var inte tjocka på den tiden. Det är dagens snabbmat och stress och dåliga konsumtionsmönster som gör människor feta. Och det är dagens fettsnåla mat som gör människor feta. Det var min viktiga lärdom av min förlorade bantningstävlan. Precis. Du var väldigt tidigt ute med det här, för att om vi tittar så pass många år tillbaka i tiden, så var det väl ingen som hade hört talas om det här att man skulle äta, utan det var fettsnålt. Och det har vi ju haft sedan 80-talet, och svenska folket har ju blivit tjockare och tjockare. Ja, det finns en direkt, det finns de som ägnar sig åt att göra statistik på det här. Då kan man se att kurvan för hjärt- och kärlsjukdomar går upp, den kurvan är väldigt lik kurvan för margarin när vi ersätter smör med margarin. Det verkar som att ersätter man smör med margarin så får man hjärt- och kärlsjukdomar. Det är den ena poängen. Och den andra poängen är den fettsnåla maten. Vårt intag av fett, speciellt av mättat fett, går ner och vår kroppsvikt går upp. Det är två väldigt fina kurvor. Den ena kurvan går ner, den andra kurvan går upp. Ja du, det här var spännande, Elisabeth. Ja. Det här har du inte hört förut. Jo, jag har faktiskt sett en artikel i någon tidning ganska nyligen, flera stycken egentligen, om en kvinna som jobbar som dietist. Och hon hade upptäckt det här, för hon själv gick ner genom att äta kolhydratfri kost. Men hon började dela ut sina upptäckter till dem hon arbetade med, och det blev också resultat för dem. Men hon fick ju på moppo, om man säger så. Alltså, så hon fick ju byta arbete. Hon jobbar väl som frilans idag, och lite extra arbete lite här och där. Ja. Så att det är ju ett brännande ämne. Jag råkar känna den damen. Hon är faktiskt inte bara dietist, utan hon är läkare.
Det är läkaren Annika Dahlqvist som fick sluta sitt arbete på distriktsläkarmottagningen i Njurunda. Just det, distriktsläkare, det är just det, precis. Ja, för att hon gav sina patienter kostråd som gjorde att de blev bättre i sin diabetes. Just det. Det var det, ja, precis. Och det var inte bra. Nej, precis. Nej, rucka invanda cirklar, det är inte populärt i maktens korridorer, brukar man ju säga. Ja, det, alltså, det är så att det finns ju utfärdade kostråd av det statliga livsmedelsverket. Jag brukar kalla dem för statens livsfarliga verk, men det är ju en elakhet. De ger alltså kostråd som gör det nästan omöjligt för feta människor att gå ner i vikt. Och som dessutom ökar risken för att friska människor ska få diabetes. Det är min uppfattning och jag har ett antal läkare som stöder den uppfattningen. Men det är jätteintressant att tala om det här. Vi har också talat om att det finns möjlighet att ringa in och ställa frågor. Så är det så att du har frågor på lut, så kom ihåg dem, så ska vi framöver här ta telefonnumret in till studion eller in till. Ja, vi kan ta ni kan ta numret nu och vi tar det sen. 0515 0515, ni som inte bor i Falköping, 80982. Och innan vi går vidare, och du sa att du härstammar ifrån utanför Pajala och i Boden. Och en man som vi har haft på festivalen, han är präst och har jobbat som fängelsepräst också. Han heter Lars-Åke Lundberg och hade en sång med sig på Mössebergsfestivalen som heter Bland Ovikens fjällar. Så kan vi få med lite natur och frisk luft och lite Norrland. Här kommer han. Bland Ovikens skyhöga snökrön. Ja, det var Lars-Åke Lundberg, Bland Ovikens fjällar. Jag tänkte på det, jag har ju varit smalare än vad jag är nu. Och har blivit kompis med mig själv, men det är ju alltså hela tiden alltså det är ju trevligare att vara smal på något vis, på många olika sätt. Och jag har ju så många kvinnor framförallt, tror jag, hållit på med såna här dieter, Nutrilett. Alltså man kommer in på lite halvfasta sådär, och man har svultit kroppen för att snabbt komma in i en klänning eller på något vis. Men resultatet blir ofta efteråt att hej vad man börjar lägga på sig kilon efteråt. Alltså mer än vad man hade från början. Och ja, det var som en reflektion jag hade utifrån det du. När det gäller sånt, vad tycker du om, det är kanske en ledande fråga. Jag vet väldigt mycket om Nutrilett och Cambridge och Viktväktarna och Totalfasta och ett antal andra, flygvärdinedieten, kolsoppedieten, ananasdieten och så vidare. Varför vet jag som en man så mycket om detta? För det är mest kvinnor som håller på med det här. Jo, för att drygt 6 000 kvinnor har skrivit till mig under de senaste 5-6 åren. Jag har brevväxling, jag har en omfattande brevväxling med kvinnor som väger 120 och män som väger 150. När de börjar att brevväxla med mig. Och när jag är färdig med dem så väger kvinnorna 80 och männen väger 90-95. Mm. De går inte ner till sin önskevikt, sin målvikt kanske. Men de går ner så mycket i vikt att de får hälsan tillbaka, sover bra på natten och kan köpa kläder i en vanlig affär. Och varje gång jag får tackbrev från en sån här människa som berättar om hur de har blivit av med olika hälsoproblem och hur knäna klarar sig nu när de inte väger så mycket och att de inte snarkar och att de inte får sura uppstötningar. Man blir lika glad hela tiden. Vad jag har lärt mig om de här svältkurerna, det är det att de fungerar väldigt bra första gången.
Nästan alla rapporterar att första gången gick de ner alla sina kilon som de skulle gå ner. Men vad de inte vet är det att de har ätit en kalorisnål kost med alldeles för lite protein. Så de har ätit upp muskler och fett, bägge delarna. Och så har de gått ner på vågen. Men de har ju försämrat sin hälsa och försämrat sin förbränning. Eftersom de har ätit upp en del av sina muskler så är det nästan omöjligt för dem att hålla vikten efter att de har gått ner i vikt. För det är musklerna som bränner upp vår mat. Det är där vi har kraftverket, de så kallade mitokondrierna, som gör att vi bränner upp maten. Har vi inte muskler så går det knappt att äta. Och man klarar inte av att leva vidare på Cambridge eller Nutrilett eller något sånt i åratal. Utan man klarar det kanske i 3 månader eller någonting och går kanske ner 15 kilo i vikt. Och sen så går man upp 20. Mm. Mm. Och sen, många kvinnor som skriver till mig, de har hållit på med det i 20 års tid. Och sen nu när de börjar äta en naturlig kost av ursprungliga råvaror som de lagar själv och de tar med sig matlåda till jobbet för att slippa äta skräpet som finns på jobbet, så börjar de gå ner och sen fortsätter de att gå ner. Och då handlar det inte om bantning, utan då handlar det om ett nytt sätt att leva. De börjar äta som vi är avsedda att äta, och då får de den kropp och den hälsa som vi är avsedda att ha. Det är ingenting magiskt med det. Har du något recept på lager utifrån vad du har kommit fram till? Jag har hur många recept som helst. Ja. Jag har precis kommit ut med en ny bok som kom för 14 dagar sedan. Som heter, jag inte för att jag vill göra reklam, men bara så ni vet vad den heter. Den heter GI0, för kvinnor som vill äta sig smala. Och den har jag fyllt med recept eftersom så många kvinnor har bett om recept. Men har inget problem med min kost. De äter bacon och ägg och fläsk och ägg och biff och bearnaisesås och så vidare. Och tuggar på och är glada och nöjda. Det enda de har bekymmer med är att låta bli ölen. Det är lite problem för männen. Kvinnorna har bekymmer med att variera sin frukost. Och de tycker att maten blir enahanda. Kvinnor vill ha lite mer omväxling i tillvaron. Och därför så har jag fyllt boken med recept. Och ett typiskt recept, jag slår upp här nu då. Recept för gruppen 50 plus, det är kvinnor som väger 50 kilo för mycket. Då har jag till exempel någonting som heter fakirbiff i Wallenbergs stil. Wallenbergare vet många vad det är jättegoda såna här feta bullar gjorda på kalvfärs och vispgrädde och äggulor. Jag brukar använda fläskfärs för det är betydligt billigare. Mm. Så att när jag gör en sats sådana här biffar, bantningsbiffar, observera det. Mm. Bantningsbiffar. Mm. Då tar man detta. 1 kilo fläskfärs. 5 deciliter vispgrädde. 10 äggulor. Salt och peppar efter smak. Det är allt. Och sen så står det en beskrivning av hur du lagar detta. Och det kan ju låta lite barockt att man med hjälp av 1 kilo fläskfärs, 5 deciliter vispgrädde, 10 äggulor och salt och peppar efter smak går ner i vikt. Men detta är mitt allra effektivaste bantningsrecept. Det är med hjälp av sådana recept som jag år 2002 gick ner 44 kilo i vikt på 9 månader. Sen vägde jag 100 kilo och då var jag nöjd. Mm. Och sen har jag fortsatt att äta på ett liknande sätt, men med lagt till väldigt mycket grönsaker. För jag var nöjd vid 100. Då fortsatte jag och gick ner till 76. Mm. Jag gick ner från 145 till 76, till 69 kilo. Där klagade min fru och sa att jag såg eländig ut och började bli mager. Mm. Då åt jag mig upp till 82. Och nu väger jag 82 och jag ska väga 82 livet ut. Och mitt liv kommer att bli långt. Jag är 65 år gammal. Jag känner mig som 30 år och tack, det är tack vare fläskfärs och äggulor och mycket vispgrädde. Det finns hopp på något vis känner jag. Ja, det just det här tvärtom tanken på något sätt. Mm. Det är fascinerande.
Gäller det här för vissa människor och inte alla, eller är det för reagerar alla likadant på den här dieten, eller? Ja, i princip alla reagerar likadant. Mm. Den stora skillnaden är mellan män och kvinnor, som jag var inne på. Kvinnor har lite svårare att äta det så restriktivt som män lätt gör. Män har inget problem med att låta bli grönsakerna, till exempel. Kvinnor vill ofta ha grönsaker. Det kan göra viktminskningen något långsammare. Männen har svårt att låta bli öl. Kvinnor har svårt att låta bli fullkornsbröd. Öl och fullkornsbröd är sånt där som bromsar viktminskningen. Jag tänker inte gå in på den biokemiska förklaringen, för den är lite invecklad. Men i sammanfattning så är det så att bröd och öl stoppar fettförbränningen för den som är fet. Så lätt är det. Då säger den som är smal, ja men jag kan äta pasta, jag kan äta pizza, jag kan äta mycket bröd jag vill. Och det kan den som är smal och som har inte har förstört sin metabolism. Men den som har börjat gå upp i vikt och skaffa sig det som kallas för det metabola syndromet, den som är på väg mot åldersdiabetes, den människan kan inte äta så här. Och mina böcker är främst skrivna för de som har blivit överviktiga och vill bli av med övervikten. Men det finns skillnader. Så att en underviktig människa som använder det här, ja, det fungerar där också. En underviktig människa går upp i vikt för vad jag förespråkar är naturlig kost. Och då normaliserar man sin vikt. Väger man för mycket så går man ner, väger man för lite så går man upp. Men det är mycket svårare för en underviktig att gå upp än för en kraftigt överviktig att gå ner. Så det finns skillnader. Men i princip fungerar det för alla. Mm. Precis. Spännande. Vi blir helt stumma här alltså. För det, man tror ju inte att det här är möjligt egentligen. Nej. Ska ni inte fråga... Och jag får ju komma med förslag till frågor här. Ska ni inte fråga, vad tycker läkarvetenskapen? Vad tycker dietisten om det du säger? Ska vi upprepa telefonnumret först? 0515 80982. 80982. Är någon fråga för dum att ställa? Om man skulle vilja ringa in och ställa frågor? Nej, inte alls. Nej, det hör ni. Så då kan du kan ställa din fråga. Och... Men jag är mest intresserad av att gravt överviktiga människor som har kämpat länge med sin övervikt ringer och frågar. För det är de som kan göra den största livsvinsten. De kan få livet och i princip ungdomen tillbaka. Mm. Smala, vältränade människor som ligger som en rem i det här motionsspåret och som tycker att man behöver inte äta sån här kost, de är ju inte riktigt lika intressanta, för de behöver ingen hjälp. De har redan hittat en lösning. Mm. Mm. Precis. Ska vi ta en sång innan du kommer med förslag på frågor som vi kan ställa? Är det okej? Ja. Då ska vi höra Roland Lundgren och Niklas Petersén, Kurt Peterséns son, sjunga Sköna landet ifrån Mössebergsfestivalen. Ja, du lyssnar alltså till Botvids magasin här, och vi har en gäst här, Sten Sture Skaldeman. Vi har pratat om det här med fetma och hur man kan banta sig ner. Men vad säger nu läkarna och dietisterna när de får se de här resultaten på dig? Vill de inte... Ja, de blir utomordentligt förvånade. Åtminstone läkarna. Dietisterna har jag egentligen ingen kontakt med. De skriver emellanåt, eller förut så skrev de emellanåt ett mejl till mig eller ringde och sa att jag är en folkfara. Och det, de säger som de gör eftersom de har lärt sig det i sin skola. I sin dietistkurs har de lärt sig under 4 års tid att man ska äta margarin istället för smör och att man ska akta sig för fett och att man ska äta fullkornsfibrer. Jag intervjuade en av Sveriges mest kända
dietister. Hon är dessutom professor i hushållsvetenskap vid Uppsala universitet, tror jag, där hon hade byggt upp SLVs, Livsmedelsverkets databas. Utomordentligt kunnig dam. Jag intervjuade henne en gång och ställde lite frågor till henne, och då frågade jag om den här kosten som jag äter utan att berätta att jag hade ätit den länge. Och då sa hon, sluta med detsamma med den där kosten. Jaha, sa jag, varför det? Ja, det är en livsfarlig sån. Jaha, sa jag, det här att äta mycket fett och bearnaisesås och lite grönsaker till det där, men, och inget bröd och potatis och pasta, det är farligt alltså. Ja, sa hon, fortsätter du med den kosten så kan du räkna med livshotande komplikationer inom 3 månader. Och jag skulle inte alls bli förvånad om du dog av kosten. Så, 3 månader, sa jag. Ja, 3 månader, sa hon. Och då sa jag, det är väldigt intressant. För att då dog jag för ungefär 2 år sedan. För då hade jag ätit den här kosten i 3 månader. Och då kan jag berätta för dig, bäste professor, att det gör inte ont att dö. Det är faktiskt så att man känner inte av det. Visste jag inte bättre så skulle jag tro att jag fortfarande levde. Så det är ingenting du behöver se fram emot med oro i framtiden. Då blev hon väldigt tyst, den här professorn. Och sen så började hon försiktigt lyssna med mig. Och hon var utomordentligt förbluffad över att jag hade ätit den kosten i 2,5 år då, eller vad det var för någonting. Nu har jag ätit den här kosten sedan januari 2002. Jag har hälsovärden som jag mäter regelbundet. Läkarna är ytterligt förvånade över mina hälsovärden. De brukar säga, ja, du ser ut ungefär som en 25-årig korpidrottare i dina värden. Det är omöjligt att se att det kommer från en 65-årig man. Det är framförallt omöjligt att se att det kommer från en 65-årig man som för några år sedan hade 210 genom 110 i blodtryck, allvarlig hjärtsvikt, prediabetes och en cirkulation som höll på att lägga av. Det vill säga mina ben svullnade upp så jag kunde inte få på mig byxorna. Så att det har de svårt att se. Och jag har propagerat för det här sedan januari 2002, och nu har jag väl, ja, åtminstone 30 svenska läkare med mig. Mm. Eller vi har fått kontakt med varandra. De har kanske i hemlighet upptäckt samma sak. Mm. Och de flesta arbetar i det tysta med det här. Mm. Är patienterna intresserade så ger de patienterna råd om det här. Ni har här i bygden, så har ni Kalle Karlsson i Österäng. Mm. Det är min närmsta granne. Jag har just flyttat hit till bygden. Min närmsta granne. Doktor Kalle Karlsson Österäng, han har gett liknande råd i 25 år. Han har skrivit en bok som heter Den heta potatisen. Den handlar om att man ska ta bort potatisen så man inte bränner sig på den. Vilket man gör om man äter för mycket potatis. Mm. Det är en intressant sak. Ja, jag själv hade ju för nästan 10 år sedan väldiga problem med magsyran. Mm. Hade alltså reflux hela tiden. Så att läkarna gav man ju till och med Losec för att få bort det där. Jag läste den boken då och anammade lite av det här. Och på 14 dagar så var jag alltså med problem som jag hade haft i flera år. Mm. Jag får massor med sådana rapporter. De mest intressanta rapporterna får man egentligen på diabetes. Åldersdiabetiker. En åldersdiabetiker. Det första mejlet fick jag från en kille utanför Falun. Han skrev till mig och sa, jag har haft åldersdiabetes i 34 år, han hade fått det tidigt alltså, och jag har haft insulin, då är man i svårare fall, jag har tagit insulinsprutor och 3 olika tabletter. Han hade jättehöga sådana här doser som han tog. Nu har jag ätit din kost, sa han, i några månader. Först kunde jag lägga av med insulinet, sen kunde jag lägga av med måltidstabletterna. Nu var jag på diabetesmottagningen och där berättade de att jag inte längre hade diabetes. Och så frågade, så kallade sköterskan in läkaren, för de hade inte sett ett sådant fall förut. Och då sa läkaren, fantastiskt herr Svensson, eller vad nu hette, har du äntligen börjat följa våra råd? Mm-hmm. Och då sa herr Svensson, nej, jag har köpt en bok av en person som heter Skaldeman och så har jag ätit fet mat morgon, middag och kväll i 3-4 månader. Och då skrev han,
Då blev doktorn alldeles tyst. Ja, han skrev, då blev doktorn lång som en fiollåda i ansiktet. Han var tyst i en minut och sen sa han, ja, det kan i alla fall inte bero på kosten. Okej. Ja, då har vi ju glidit in på att det här med det här att äta annorlunda är inte bara övervikten det påverkar, utan det påverkar alltså hälsan väldigt mycket det här. Ja, och det är ju egentligen det viktigaste. Mm. Det började för mig som ett viktprojekt det här. Eftersom jag var så tjock så jag fastnade en gång på en McDonald's servering på Norrlandsgatan i Stockholm, så de fick dra loss mig. Jag gick alltså in och bordet var fastskruvat i golvet, så jag fick tränga mig in där. Och när jag hade ätit, man äter ganska mycket när man väger 145 kilo, så hade jag svällt upp så mycket så att de fick dra loss mig. Det är fruktansvärt pinsamt att bli lossdragen. Det vill man inte vara med om. Och när jag var tjock så fick jag ha mjukiskläder på mig när det var som värst. Jag hade ingenting att sätta på mig, så jag kunde inte gå utanför huset. Det går an när man sitter hemma och skriver, men i alla fall. Det är väldigt pinsamt att inte ha kläder på sig så man kan gå ut. Utan man går klädd i fritidsdress som en sån här husvagnsägare av den tjockaste sorten. Så det började som viktminskning. Och hälsovinsterna kom som en överraskning. Helt förbluffad. Nu får jag mejl varje dag. För ögonblicket får jag ungefär 25 mejl om dagen. De flesta mejlen är tackmejl bara från människor. De har blivit av med diabetes. De har gått ner i vikt. De har blivit av med någonting som heter Crohns sjukdom. Eller ulcerös kolit. Eller IBS. Det finns många tarmåkommor där de blir rekommenderade att äta fiberrik kost. Det visar sig att när de slutar äta fiberrik kost och börjar äta fet animalisk mat, så blir de bra i magen. Så slipper de påse på magen. Det skriver kvinnor till mig som har varit ofrivilligt barnlösa. Ja. Vilket är betydligt värre än att vara ofrivilligt gravid. Ofrivilligt barnlösa, det heter någonting fint, PCOS eller någonting. Det är någon kvinnosjukdom som handlar om att äggen inte vill plantera sig riktigt eller någonting sånt. Den här kosten som jag rekommenderar, den ger en hormonell omställning i kroppen. Och det har alltså visat sig att många kvinnor som inte har kunnat bli gravida blir gravida. Jag blir alltid lika glad. Det är inte, det är kanske bara ett dussin som har skrivit till mig. Men tänk, den kvinna skriver och säger, jag är 40 år gammal. Sen jag var 25 och jag försökt få barn. Nu skulle vi adoptera. Men nu efter 3 månader på din kost så har jag blivit gravid. Då blir man glad. Ja, klart. Jättemycket. Vi har fått några frågor här. Dels är det en dam som frågar hur det här med gallsten påverkas. Och jag har en annan fråga här kring det här med, en del har ju fått resultat att de har så höga blodfetter. Jag kan ju inte prova att äta sån här kost, för det blir ju katastrof i så fall. Ja, om vi tar det en i taget om. Gallfrågor fick jag mycket i början. Och jag visste inte vad jag skulle svara, för jag visste ingenting om det här. Det har visat sig, erfarenheten från människorna som skriver till mig, det har visat sig att till och med människor som har gallblåsan borttagen kan äta den här kosten efter en kortare anpassning. Till och med. De som har en gallblåsa kvar, vilket man förhoppningsvis har då, de klarar sig ju bättre. Det som kan vara ett bekymmer är själva omställningen från den fettfattiga kosten som de har ätit till den fettrika. Av det skälet att om du äter fettfattig kost så har du ingen snurr på gallproduktionen. Du har ingen fart på den. Och då kan du ha grus, små stenar liggande i den här gallgången. Och det måste spolas ut. Har du otur så har du en stor gallsten och den måste åtgärdas på något sätt. Sprängas eller opereras bort eller någonting annat. Men det hade du ju fått ta hand om ändå. Men när du väl har fått igång och äter den här kosten, då får du en riklig gallproduktion. Och det kan aldrig bildas några stenar, för det rinner till hela tiden. Vi är gjorda för att kunna äta fet kost. Det är därför vi har den här gallproduktionen. Men även de som har tagit bort gallblåsan kan äta den här kosten, men de har lite större anpassningsproblem. Så det är inga problem. Vad hade vi frågan nummer 2? Blodfetter.
Ja, blodfetter, det är ett utomordentligt gott skäl att äta fet animalisk mat om man har dåliga blodfetter, eftersom man får bättre blodfetter av detta. Du får lägre alltså? Ja, du får framförallt så får du väldigt låga triglycerider, vilket det anses vara mycket värdefullt. Du får så låga värden så att de ibland knappt är mätbara. Du ligger under intervallvärdena och det anses vara väldigt hälsosamt. Du får en förbättrad kvot mellan det som kallas för HDL och LDL. Det vill säga HDL-kolesterolet går upp, LDL-kolesterolet går ner, du har en bättre kvot. Men det viktigaste är egentligen kvoten mellan HDL, det goda kolesterolet, och triglyceriderna. Och det blir väldigt bra på den här kosten. Totalkolesterolet kan inledningsvis gå upp lite grann hos kanske en tredjedel av mina elever. Jag kallar dem för elever, för en ideell verksamhet. De är inga patienter och jag är ingen läkare. En tredjedel ungefär så går totalkolesterolet upp först. Då skriver de och är oroliga och säger: min läkare vill ge mig statiner. Då säger jag: jag är ingen läkare, men ta inte statiner utan fortsätt att äta den här kosten, så kommer ditt totalkolesterol att gå ner, även om det inte är något viktigt mått. Och då brukar de återkomma efter ett halvår och säga att nu är det nere. Men kolesterol är kroppens viktigaste reparationssubstans. Det finns människor som försöker luras och som säger att kolesterol är farligt. Kolesterol är det viktigaste vi har när det gäller att bygga stabila cellmembran. Om vi börjar äta mindre kolesterol, då tillverkar kroppen mer kolesterol. Vi har ett antal mekanismer för att tillverka kolesterol. Det visar att kolesterol är livsviktigt för oss. Och jag föredrar att ha stabila kärlväggar uppbyggda med hjälp av kolesterol istället för att ha instabila kärlväggar uppbyggda med hjälp av margarin.